Ikke kroa meg, bror. Det Du det Arge. Ut av Arge. Prøv å tenke på en kjummi. Så jeg får ikke å snøve om det sammen. Hvis vi bare gjetter penger der, og adressen, hva synes du er bedre enn her? Vi skulle lippe alt. Nok så viktig på alt. Sverige, nei. Jeg får ikke sleipa med hans mann her inn i en hus som ikke kjenner jeg mer enn. Ein artikel kommer vi, han tekker opp, ikke mer. Hva synes du er det? Det der ikke. Jeg bor etter. Jeg bor etter. Hvis du ikke måtte begynne. Bor etter, finn det her. Hva sa? Hvað skal stó lunchið að kemur að taka mér að rannsanda lorstin upp að það vekka? Ég veit ekki vilja að svona hengast hann. Það hóttlið að það. Ég haldi að mest enda í út af duschinu. Hvað það 200 kr? Nei. 200 kr? Nei, altså, við erum ekki... 200 kr? Við erum ekki brugt sem að tæna. 300 kr? Nei, nei, nei. 300? 400? 300? Hallo gott. Sorry, man. Hold up. She doesn't know? I'm going to. Too sure. Auto? Take it out. Jag har det sist. Jenny. Hallå. Hej då, va. Hej. Är det där det eller? Nej, jag vet inte ens det. Vi kommer bara in. Ja, nej, det är the swimming. Ja. Nej, jag finns inte alls för mig. Ha? Är Paul där? Ja, han är på det. Är det så där, ja? Okay, the first one here. Okay. Hello? Hey, Paul. Hey. How, long be, eh? Yeah, since you're a couple of years. What's with you?
gengt illa eins og þetta ekki nema, hva? Nei, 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 þetta er... Þetta er bara svo ymmur með erdóttinu, menn... Við snokta ekki á knjá. Ok, Jag blir riktigt helt enkelt, jag har också skallt Ja, i den grad, alltså... Hon blir stål. Seriöst? Alltså, du spär mig samma väg? Nope. Det sitter där stålen, alltså. Åker du tidigare, Anna? Jag vet inte när. Det är mina dusch. Det är väldigt norskt, men... Jag kan nog också spär mig samma väg. Du måste få Simon hem och... Nej. Okej, jag får se. Men du... att det är ballet, är det tvärgött då? Ja, ja. Men, altså, kunne du skudde det, hva? Det er nok slags en sejne som dig. Jo, jo, det er snart, ja. Jeg sagde. Sagde jeg det. Jeg vil nødt til at fære nu. Okay. Men du kommer sagt, ja? Ja, ja, det er lov. Okay, så synes jeg, at du tager. Yes. Okay. Bye. Bye. Ja. Til, jeg har skudt. Ja? Jeg har en plan. Kom her. Sagt næsten til. Omsøster i husene. Og det er skåpen. Omsøster. Og hva så? Så svører jeg bare i husene her, Loksvart. Så ganger jeg bare hjemme hård igjen. Og Loksvart her. Nå er det så kaldt, da. Kaldt. Det var et eller annet så feit. Det gjør ikke. Hvor spør Einar for en affær i boen 8. Han skal. Fuck, nå lenge alt for jeg kom. Det kvar jag för att bo in. Hur ska han alltså lycka och du vet, sputcha och bergast och dräcka sig allt i hel alltså. Och när alltså, hur ska han för att bo in åt något? Allt kan inte lörst, Sjökon. Kom och stä. Aina fel. Han så minns sig allo ikka väl, han så frät i örvet det. Så ska jag gå till lite ordentligt pen hemma. Lite så in. Ja, ja. Hygge, så ser jeg. Ha, hva sier du? Hvis du bare legger til sovn, okay, så kommer vi etter morgen, eller ganger du hjem, ikke det? Du ganger bare hjem morgen, så ringer du til morgen, ikke det? Skal jeg si det? Skal jeg si det? Skal jeg si det? Ok. Yes, vi suttjast en morgen, ikke det? Legg det bare så, så blir det bedre. Ikke det? Ja. Åh, ikke fint da. Ok, suttjast. Kom. Kom. Ramba. När sjöste han senast? Bara den alltid. Väldig kvalt. Vad är du? Så röjner du sin kvalt för den där. Ganska.
Jeg skal frem med akkurat sikkert. Hold da brygge. Jo, du sier bare til hvis du... Kan du? Jeg kan ikke. Jeg får alt sånn. Nei, du... Jeg skal nok få han hjem, og så kan du bare få ballet. Jag kommer att ta. Okej. Vi står igång en taxa. Ja. Vad heter det? Och kommer att ta, okej? Så vill du det? Over. Ja, det är en stor blåsch och så måste skunta där. Ja. Ja, det premis taxa ena. Är min dig skunta, det tumsch buja för lunch. Ja. Okej. Vi ska just. Ska hitta något för det. Jeg kan ikke sjå på den. Er jeg sikker på det? Ja. Sikker? Ja. Okay. Ja, gjør det. Så? Ja. Han er ikke lengt etter nå. Fart. Så... Det var kanskje ikke godt å skåde, for jeg bor inn i kvart. Nei, ikke kanskje. Men da er vi snakket morgen med alle min. Hva skal du morgen? Arbeid. Jeg skal arbeide. Vi er alløs her. Skal jeg finne ferd til henne, sånn. Jeg minns til å spørre om du hadde nærket leder til morgen. Ja, ja. Spurt fyrir dig, men... Det är svär än. Spurt ordentligt, ja? Jo, jo. Farmaren nu... Hade han mött dig fyrir dig, för när han säger att du ska få mött dig. Torsdagen.
go in there. Yeah. You should like it. I might mind that. First of all, bum, I go in there. Yes, yes. Telefonen är kört där. Ja. Jag vet inte hur det är. Tjur, Jag tog på telefonen och kört där. Jag tog på telefonen och kört där. Kan jag få natten? Det är ett men vi var ute så har vi missat han också där. Ja. Jag vet inte vad det är. Skylta, mind om skylta. Skit också. Jag ska inte finna arbete och man måste ha telefoner för att ha arbete eller finna för att finna arbete. Simon, helvete, skall allt ge sort. Jag vet inte vad jag ska säga. Du hörs ju här och jag sitter bara här. Jag har ju inte... Jag har det heller inte gott. Måste göra akkurat. Vad ska jag heller göra? Om skylta, jag minda. Om skylta. Ryan läggt sov, okej? Om skylta, jag minda.